что за тут, пожалуйста, меня заберет. Thank you.
I don't know.
tittar och drar upp. Fast det är bra att åka. Det är bara för mycket kul. Det är inte så bra. Men vad är det? Vad är det här? Ja, det är bra. Tack så mycket. Tack så mycket. Thank you.
Thank you.
entrado de top, o sea, bien dicho son top. Estoy en pedo por la. Right.